Hej, välkommen till en ny video. Tittar du någonsin på någon och tänker att du vill verkligen inte ha några problem med den här personen? Följande personer på den här listan har ägnat sina liv åt de mest utmanande kampsporter och tränar hårt varje dag i gymmet för att bli den starkaste versionen av sig själva. Idag visar vi dig 20 personer som du inte vill ha några problem med. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 20. Mattias McKinnon är en man som tränar på träningsmaskiner. Låt oss vara mer specifika, en man som tränar samtidigt som han bär fitnessmaskiner. Mattias är en personlig tränare och fitnessexpert och han har börjat få muskelmassa på oortodoxa sätt. Ett snabbt sätt att dominera gymmet gör det som Mattias och kedja fast en bänk till dig själv. Squatta medan du balanserar på träningsbollar och gör pull-ups medan du bär fitnessmaskinen. Nummer 19. Nu för tiden ser man Dwayne The Rock Johnson i filmer med tillräckligt med muskler för att få de flesta att skämmas. Men många glömmer att Dwayne är en av de mest populära brottarna genom tiderna. Med början på 1990-talet vann han totalt 17 mästerskap i WWE. Han är också WWE's Triple Crown-mästare, vinnare av Royal Rumble 2000 och Mr. Olympia 2016. Nummer 18. Vem som helst kan så småningom lära sig att göra armhävningar och pull-ups, men kan någon göra floating ball challenge på samma sätt som Thomas Wu? När folk pratar om honom talar det inte bara om hans utseende eller personlighet, utan även om hans meritlista som fyrfaldiga amatörmästare. Under 2018 blev han känd som floating ball challenges mästare. Nummer 17. Möt Denis Chplenkov som tros ha världens största händer. Det är självklart att han med såna händer är en absolut mästare i armbrytning. Denis har en handflata som är dubbelt så bred som en genomsnittlig hand och var och en av hans fingrar är dubbelt så tjocka som en genomsnittlig person. Men du kanske blir förvånad över att få veta att han inte förlitar sig på sina muskler eller sin storlek för att vinna armbrytningsmatcher. För varje match han gör tränar han bara i 3 månader. Nummer 16. Donnie Yen har ett svart bälte i taekwondo, ett svart bälte i judo och ett lila bälte i brasiliansk jiu-jitsu. Han är också pianist och talar engelska, kantonesiska, mandarin och koreanska. Utöver sin långa lista över prestationer är han en produktiv skådespelare och regissör. Han är berömd för att ha fört in MMA i asiatiska filmer på 2000-talet. Vilka av hans koreografiska rörelser är dina favoriter? Nummer 15. Skåda. Draken, åtminstone är detta smeknamnet på Martin Lisis. En man som är ansvarig för att ha slagit ett 100 år gammalt rekord som innehades av Milo Steinborn för 565 pound rockover squat. Martin blev World Strongest Man 2019 och visade hur stark han var. Men han är också vinnare av Rogue Invitational Strongman Championship år 2021 och Arnold Strongman Classic år 2022. Detta gör honom till endast en av 4 strongmän i historien som innehar alla dessa titlar. Nummer 14. Devon Larratt är den främsta armbrytaren i Nordamerika. Hans träning började vid 5-årsåldern. Det var hans mormor, den påstådda mästaren i armbrytning i Alberta, Kanada, som lärde honom. År 2008 blev Devon världsmästare i högerhänt tungvikt. År 2010 bestämde han sig för att prova med vänster hand och blev sedan världsmästare i tungvikt med vänster hand. Han är den enda personen i sportens historia som blivit världsmästare med båda armarna. Helt otroligt. Nummer 13. Den vita lotusen är Buakaw Bakmeks smeknamn och kan vara Thailands mest kända Muay Thai-boxare. Hans rekord är banbrytande 240-24-12. Som du kan se har han varit med i många matcher. När MMA kom in i rampljuset vägrade han att ägna sig åt denna sport och föredrog professionell Muay Thai-boxning. För att nämna några av hans andra titlar är han tvåfaldig Omnoi Stadium-mästare, K1 World Max-mästare och mästare i Thai Fight-turneringen. Helt otroligt om du frågar mig. Nummer 12. Timman är inte en man som du vill bråka med. Från 8-årsåldern kastade han sig in i vad vi nämnt taekwondo, en vietnamesisk disciplin. Han är också mästare i judo och jiu-jitsu. Om hans rörelser kanske ser lite bekant ut för dig beror det på att han har varit stuntman i flera videospel. Som du känner igen hans fighting-stil kan det bero på att du har spelat honom i Mortal Kombat Legacy, Battlefield 3 eller Bloodforge. Nummer 11.
Manny Yarbrough skrev historia eftersom han var den största fighten i UFC. Och inte bara när det gäller försäljningsbiljetter, utan för att han vägde över 270 kilo. Sumobrottning är dock inte hans enda kallelse. Manny finner dock alltid glädje i livet, oavsett om det är genom att glädja andra med sin personlighet, resa runt i världen eller spela huvudrollen i dramaserien Oz. Nummer 10. Brock Lesnar, även känd som Beast Incarnate, ser ut som en person som du definitivt inte vill hamna i trubbel med. I ringen är han ett absolut kraftpaket. Vid pay-per-view Royal Rumble 2021 föll publikens munnar öppna när han slog ut 13 män i matchen. Nummer 9. Om du gillar actionfilmer så har du sett Kung Fu-fighten Yi Long, men du kanske inte har känt igen honom. Han dyker upp i Captain America Civil War som supersoldat nummer 2. I verkliga livet är han definitivt något du inte vill ha problem med. Han tränade sig själv i Shaolin Kung Fu, Kinas största skola. Yi Long är också känd för en populär kickboxningsmatch där han använde sitt huvud som försvarsmekanism. Wow! Nummer 8. Ansor Skal är en man som är känd som både Klippan och den ryska Hulken. Om du ser honom i den här videon är det nog självklart att han är en stark man. Hans kraftfulla rörelser är något att titta på med vördnad. Han lyfter bilar utan problem som om det vore leksaker. I nästa video kan du se honom stå mellan två bilar som utövar 250 kilo medan han står i mitten. Wow! Nummer 7. Det krävs mycket för att bli världens mest kända ninja och det krävs också mycket för att komma in i Bunjinkan, en internationell kampsportorganisation. Möt Hatsumi Masaki. Han är en ninja och grundare av Bunjinkan Dojo. Människor kommer från hela världen för att studera hans ledning. Du kan bokstavligen följa folkmassan för att hitta platsen. Du kommer att stöta på en uppsjö av människor som vill ansluta sig till den 900 år gamla Togakure-skolan i Ninpo. Nummer 6. Mariusz Pudzianowski, även känd som Dominatorn, är en av de mest prisbelönta, starka männen och kampsportarna i sportens historia. Hans rekord står på 43 överväldigande internationella segrar. Det innebär att han har vunnit totalt 70% under sin karriär, vilket gör honom till en av världens mest dekorerade styrkeidrottare någonsin. När han får frågan om hemligheten bakom sin framgång och vad han äter för kost, säger han att han äter vad han vill och när han vill. Nummer 5. Sergej Tsrylnikov har 4 Guinness världsrekord och kan böja stål som om det vore halm. Han kan krossa saker med sina bara händer och stekpannor på mindre än 2 minuter. Den här mannen är också en mästare i styrkeluft, volleyboll, kettlebelly-lyftning samt en välkänd stuntman. Några andra saker han har gjort är att förvandla spikar till knappar, inte mindre än 12 stycken. Wow! Nummer 4. Kevin The Hulk Washington gör vad något som kallas Hulk borde göra. I framtiden skulle han dock vilja bli en WWE-wrestler och ha ett världsrekord i bänkpress i sitt namn. Kevins idé om en uppvärmningsrutin inkluderar att lyfta 183 kilo till den häpnadsväckande vikten 272 kilo. Nummer 3. Vad händer när man både är veteran för marinkåren och tidigare SWAT-operatör? Då får man Tony Sentiman. Han har deltagit i mer än 700 operationer under sin SWAT-karriär. Nu använder han sin stridsexpertis och kombinerar den med sin erfarenhet av träning, MMA och näring. Tony kommer från Miami, Florida och vanliga övningar han gör är att dra bilar med hjälp av enbart sin egen kroppsvikt, vända däck och klättra i det. Wow! Nummer 2. Aurora är smeknamnet för den ryskfödde Anatoliy Mikhanykov. Innan han gick i pension 2018 tippade han dramatiskt på vågen på över 292 kilo, vilket gör honom till den tyngsta sumobrottaren genom tiderna, tro det eller ej. Men efter sin pensionering gick han på ett korståg för att hjälpa sumobrottare och ge dem bättre sätt att ta hand om sig själva eftersom deras vikt utsätter dem för risker. Han säger att det är nästan omöjligt att vara frisk och samtidigt vara sumobrottare. Sedan dess har han lyckats gå ner mer än 100 kilo av sin vikt. Helt otroligt om du frågar mig. Nummer 1.
Mike Tyson, även kallad Iron Mike eller The Baddest Man on the Planet, även idag är någon du inte vill ha några problem med. Mike Tyson är en av världens bästa tungviktsboxare och även den elakaste. Förutom en produktiv boxningskarriär är Mike känd för att äga inte en utan tre bengaliska tigrar Storm, Boris och Kenya som han skaffade sig under sitt fängelsestraff. Vem skulle du helst inte vilja hamna i trubbel med? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.